och välkomna till dagens lucka i vår julkalender. Idag så ska vi få se två spelare göra en bäst i test-inspirerad challenge. Med oss idag har vi Pontus Holmberg och Glenn Gustafsson. Välkommen grabbar. Tack. Tack så mycket. Nu har ni ju redan gjort dessa utmaningarna och vi ska alldeles strax få se dem. Men utmaningen gick ju ut på att ni skulle försöka fixa era hår som Sam Hallan har på matchdagar. Glenn, kände du att det var en svår uppgift? Ja, alltså han har ju rätt bra frilla så det. Att få den exakt som han, det var en ganska tuff utmaning tycker jag. Och bara på 10 minuter var det också, så rätt tuff. Mm. Holman, vad kände du? Ja, ja, det gick ganska simpelt ändå tycker jag. Men då tycker vi titta på ditt klipp. Gör det som Sam. Fixa ditt hår som Sam. Mest likt Sam game day frisyr vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Så, game day frisyr. Den kanske kommer. Vad fan gör du då? Du tog den vägen, ja. Får röra mig, måste jag röra mig vad som helst. Jag ska vänta på dem. Måste man ha lite produkter? Eller har han det? Jag vet inte. Se vad man har då. Lite mer produkter. Hej. Måste vänta. Vi har folk där inne. Förhinder. Här då. Hannes. Sam, har han håret till höger eller vänster? Kan jag söka. Smart. Faktiskt. Kreativt. Oj. Ja, det är lite olika. Men har inte riktigt det håret. Nej. Jag kör hans frida riktigt, men... Ja. Och står lite upp det lite. Ja, är de klar? Så hårexperten försöker dra upp håret. Få lite. Känner mig nöjd. Stoppar vi till. Jag såg bättre ut innan än vad jag gjorde efter. Ja, Pone. Det måste väl ändå säga att... Ja, varsågod. Var det rätt håll på året? Alltså... Det känns som ganska avgörande om det blir bra eller dåligt. Vi vet ju inte om det var en spegel eller en bild. En bild framifrån måste det vara. Ja, jag vet inte. Ja, men man vet ju aldrig med de här döda kamerorna. Det kan ju vara att den har spegel vänst. Okej. Ny kamera. Aldrig hört. Ja, skulle jag gissat så tror jag att han har den åt höger. Eller vänster. Nej, men på det. Snyggt jobbat. Tack så mycket. Jag är nöjd själv faktiskt. Ja, Glenn. Nu är det dags att kolla på ditt fina klipp här. Det är spännande. Gör det som Sam. Fixa ditt hår som Sam. Mest likt Sams game day frisyr vinner. Du har 10 tycker du har bättre år från start. Din tid jag lyckas. Börjar nu. För det. 10 minuter. Måste du vänta på oss? Ja, men jag kunde inte gå. Jag vet inte på mina krickor. Här börjar jag fatta vad fan det går ens. Hittar du vidare redan? Nej. Fan, jag har ingen porträtt på. Tänkte inte på att det där var. Kommer man ner här? Är den här trappen ner? Nej, vad fan är det nu? Vad gör du? Kolla vad jag tittar ut någonstans. Vad var det någonstans? Det är ju på den här sidan fort. Kolla vart jag kommer ut nu. Börjar du känna att du så här, klarar jag verkligen de här tiderna? Ja, jag har ingen koll på tider här. Jag tror att du bara har panik. Helt svettig kameran. Ja, herregud. Äntligen.
Håll mig. Är du inne i mitt? Är du inne i mitt rotar? Aj. Du är inne i mina rotar? Ja. Fy fan. Ska jag upp till dit igen? Fel håll. Ja. Fy fan, dålig kammat. Det här är verkligen inte alls bra. Så. Ja, du är helt fel. Nej, tog ändå med mig kammen. Ja, det var ju faktiskt. Jag skulle ta i din kam. Ja. Plan 2. Nu kan jag säga, nu tror jag tiden var slut. Ditt fantastiska löpsteg också med. Jag tror jag är klar. 3 minuter kvar. Alltså jag skulle vilja hitta porträtt på honom. Har vi något jävla... Du tänkte i alla fall så. Nu går jag inte så led. Jag går ju bara. Jag tror jag är nöjd, men jag kommer inte komma på något bättre. Ja, jag är nöjd. Tack. Tack så jättemycket. Är du nöjd med ditt resultat? Helt okej. Okay. Mm. Tror du att du har vunnit? Nej, ja, det beror på om Holma har gjort det riktigt dåligt jobb. Ja. Helt okej okay ändå. Tack så jättemycket. Tack själv. Ja, Glenn. Tiden, du hann den i alla fall. Ja, jag trodde jag var helt ute med tid. Ja. Men 7 minuter är ändå ganska nöjd. Ändå rätt nöjd med resultatet också tycker jag ändå. Jag kommer ju ihåg kameramannen när han kom tillbaka. Det var inte en, det var inte två, utan det var väldigt många droppar svett som rann från hans hår. Du var lite vilse där i början. Ja, jag tror jag var lite vilse i mina egna tankar också, liksom, hur jag skulle lösa det här. Men ja. Helt okej okay ändå i slutändan tycker jag, och kameramannen fick lite löppass på det också, så det var väl bra. Och tycker jag ändå ditt hår matchar Sams vissa delar. Det enda är att han har ju liksom upp lite och sen, jag vet inte om vi kan få upp en bild här på Sam. Det känns ganska viktigt vilket håll han har emot, va? Ja, men jag tycker du hade inget håll på din riktigt. Nej, jag tror att jag har rätt håll. Men han har ju sitt hår upp. Man ser ju ändå att han har det till höger, va? Och du hade det till vänster. Det där har inte han idag. Sådär. Nej, det är till vänster. Exakt. Det är till vänster. Exakt. Det är till vänster. Och jag kollade upp det där innan. Domen har kommit. Sams hår ligger åt vänster. Holmberg. Du ser nöjd ut. Du lyckades få det på rätt håll faktiskt. Vi hade ju lite strul med det här, men nu har vi fått facit. Det lutar till vänster. Så ett stort grattis till vinningen av utmaningen. Tack så mycket, tack så mycket. Och Glenn, en förlust. Ja. Du var inne på spåret med att hitta ett självporträtt på honom. Du tänkte aldrig liksom mobilen eller... Nej, jag tänkte faktiskt inte så långt. Men porträtt hann jag tänka, men inte mobil. Så... Jag håller mig lite mer kreativ kanske med mobil och det. Kolla håll och sånt, men ja. Ett år yngre så att lite modernare så. Ja. Med teknologi kan. Men Holmberg, jag tyckte fortfarande att det var inte alls jättelikt. Men du hade i alla fall åt rätt håll. Om min då hade varit åt rätt håll. Då hade du vunnit alla dagar i veckan. Det känns ju ändå bra. Det kan jag köpa. Mm. Det kan jag köpa. Ja, det är på en inte varit på samma nivå, va? Nej. Men med det sagt, grabbar, så får ni ha en trevlig fortsättning. Och ni där hemma, till nästa gång, god jul!